Konstnären Carl Mårtens, född 1956 och verksam i Stockholm. Han har alltid haft en passion för naturen och speciellt för fåglar. I den nu aktuella utställningen på Galleri Mats Bergman i Karlstad så har han provat att måla andra djur för att kunna utmana sig själv. Tillbaka på Galleri Bergman efter 3 år ungefär. Ja, det är alltid trevligt att vara här. Och den här utställningen är lite annorlunda. Det är inte bara fåglar. Nej, jag har bestämt mig för att ge mig lite utmaning. Kan inte bara måla fåglar. Men det är faktiskt mer att försöka hitta någonting som kanske utmanar mig lite mer. Fåglarna känner jag ju till, så jag gör det lite lätt för mig. Men då tänkte jag att vad händer om jag målar djur? Så bara utmana mitt att inte veta hur de ser ut blir ju, jag gör att det blir svårare att måla helt enkelt. Så det är väl lite därför jag ska testa och se vad som händer. Hur har det gått då? Det vet jag inte än. Sen är det ju så, det vi får se, jag, eftersom jag inte gör det nödvändigtvis för försäljningen och så. Det är bara kul att höra vad folk tycker om det. För att jag vet ju inte om det är bra eller dåligt. Jag gör det ju bara liksom. Så att det, vissa, det verkar vara positivt därför. Du får bra respons från publiken här på vernissagen? Ja, det får jag. Det är nästan genant hur positiva folk är. Det är helt otroligt. Du har ett speciellt tillvägagångssätt när du målar. Kan du berätta om det? Ja, det kommer ju från Asien kan man väl säga, från Zen-buddhismens sätt att måla, som har att göra med faktiskt från kalligrafins värld. Och det har ju att göra med att försöka att inte tänka så mycket. Lita på intuitionen och försöka, ja, lita på att det kommer bli något. Inte nödvändigtvis som man hade tänkt, men kanske någonting i närheten. Men framförallt att släppa kontrollen och våga bara låta penseln styra. Och det är lite knepigt för mig som en kontrollperson. Så att för mig är det en övning i att släppa kontrollen. Det är det som hela måleriet går ut på. Har du ingenting i skallen liksom när du börjar? Eller? Jag har ju en väldigt tydlig bild i huvudet hur jag vill ha den. Men sen sitter jag i meditation tills den bilden försvinner i huvudet. Och när den är liksom, genom att koncentrera mig på andningen som man gör i meditation, när den bilden försvinner i mitt sinne och jag bara är i andningen, då målar jag. Men det går ju bara att göra några minuter, så målningen måste gå väldigt, väldigt fort. För då kommer bilden tillbaka och då ser jag alla misstag och sånt där. Så att det är väl lite, det är det som är tekniken på att försöka måla medan jag inte tänker på vad jag ska göra. Och framförallt inte tänka på resultat. Då passar ju den snabba akvarelltekniken bra. Den passar. Sen har jag ju penslar som är japanska och kinesiska. De är inte gjorda för akvarell. Och de är definitivt inte gjorda för här sorts papper. Så det händer ju massa grejer. Massa misstag och det funkar inte som jag har tänkt. Som också gör att jag är tvungen att släppa kontrollen. Och titta på det och bli lite överraskad. Att jaha, det blev det så här. Och då istället för att säga, det där var inget bra. Försöka säga, vad kan jag göra med det här? Och gå vidare helt enkelt. Så det är min träning. Så det är en skyddad verkstad för att lära mig att leva livet lite lättare. Hur länge har du varit intresserad av att måla så här djur, fåglar då främst? Ja, fåglar har jag målat så länge jag kan komma ihåg. Så att det är inte något att måla dem med djur och fåglar, men framförallt fåglar. Men på det här sättet att måla, det har jag kanske hållit på med i, ja, sen början av 2000-talet när jag upptäckte eller började ge mig in i zen-världen, zen-kalligrafivärlden framförallt. Vad var det innan dess då? Innan dess var det detalj. Och jag blev aldrig nöjd. Jag kunde måla och måla, få in varenda fjäder, jag blev aldrig nöjd. Och
folk som tittar på dem och säger, jaha, ja, det var väl trevligt. Och sen när jag började måla med det här sättet att liksom bara släppa, så först och främst blev jag nöjd. Jag kunde titta på så att det här var ju riktigt kul. Det där gillar jag. Så har jag inte tänkt förut. Och sen började andra människor gilla det och sen ja, växte det därifrån. En slags frihet då i utövandet? Absolut. En frihet i övandet. Som också är en lärdom för livet. Det är för mig det viktigaste. Utav det här så kan jag kanske komma lite närmare och tänka likadant när jag inför svårigheter i livet. Det är väl det som är poängen med det här. Poängen är inte att ha utställningar. Poängen är inte att tjäna pengar på det. Nu råkar det vara så att jag har utställningar och det är underbart. Och jag älskar att folk tycker om det, men poängen är för mig, det hjälper mig i livet.